tycktes ha reda på varifrån de kom. Men där var de i skogen en vacker dag. Kängu och Baby Ru. Vad jag inte riktigt kan förlika mig med är detta, sa kanin. Här är vi nu. Du Pu, du Nasse och jag. Och så plötsligt. Och Ior, sa Pu. Och Ior. Och så plötsligt. Och Ugglan, sa Pu. Och Ugglan. Och så på en gång. Ja, ja, och så Ior, sa Pu. Honom glömde jag ju alldeles. Här är vi nu, sa kanin mycket långsamt och eftertryckligt. Allesammans. Så plötsligt vaknar vi en vacker dag. Och vad finner vi då? Ett främmande djur mitt ibland oss. Ett djur som vi aldrig har talat om förut. Ett djur som bär omkring sin familj i en ficka. Tänk om jag skulle bära min familj med mig i min ficka. Tänk. Frågan är bara vad vi ska ta oss till med Kängu, sa Nasse. Det fiffigaste, sa kanin, det skulle vara att stjäla Baby Ru och gömma honom. Och sen när Kängu säger, var är Baby Ru? Då säger vi, aha. Vi säger så här, aha, på ett sånt sätt att Kängu vet att vi vet var Baby Ru finns. Aha, det betyder, vi ska tala om för dig var Baby Ru finns. Om du lovar att ge dig iväg från skogen och aldrig komma tillbaka mer. Det är bara en sak, sa Nasse och flyttade lite nervöst på sig. Jag talade med Christopher Robin och han sa att en kängu i allmänhet anses vara ett av de vildare djuren. Nasse, sa kanin och drog fram sin penna och slickade på den. Du är inte vidare modig du. Nej, det är svårt att vara modig, sa Nasse och snyftade en smula. När man är ett mycket litet djur. Kanin, som hade börjat skriva, tittade upp och sa. Hör på nu allesammans. Och Pu och Nasse satt och lyssnade med gapande mun. Det här är vad kanin läste upp. Förslag till Baby Rus infångande. Paragraf 1. Allmänna anmärkningar. Kängu springer fortare än någon av oss, till och med mig. Paragraf 2. Flera allmänna anmärkningar. Kängu tar aldrig sina ögon från Baby Ru, utom när hon har stoppat in honom i fickan och knäppt igen. Paragraf 3. Därför. Om vi ska kunna fånga Baby Ru måste vi ha långt försprång, för Kängu springer fortare än någon av oss, till och med mig. Paragraf 4. En tanke. Om Ru hade hoppat ur Kängus ficka och Nasse hoppat i, då skulle Kängu inte märka någon skillnad, därför att Nasse är ett mycket litet djur. Paragraf 5. Liksom Ru. Paragraf 6. Men då måste Kängu först se åt ett annat håll, så att hon inte märker när Nasse hoppar in i fickan. Paragraf 7. Ännu en tanke. Om Pu talar mycket ivrigt med henne, då skulle det kunna tänkas att hon ett ögonblick såg åt ett annat håll. Paragraf 8. Och då skulle jag kunna springa min väg med Ru. Paragraf 9. Och Kängu skulle inte upptäcka skillnaden förrän efteråt. Kanin läste stolt upp allt det där, och på en liten stund var det ingen som sa någonting. Nå Pu, sa kanin sen. Vet du vad du har att göra? Nej, sa Pu. Inte än. Vad ska jag göra? Du ska bara prata så mycket du kan med Kängu så att hon inte märker någonting. Jaha, vad då om, sa Pu. Vad som helst. Menar du läsa lite vers eller så? Just det, sa kanin. Utmärkt. Kom nu. Och så gick de ut allesammans för att leta efter Kängu. Kängu och Ru tillbringade en lugn eftermiddag i den sandiga delen av skogen. Baby Ru övade sig att hoppa jämfota i sanden och trilla ner i råtthål och krypa upp ur dem igen. Och Kängu fjantade omkring och sa, hoppa bara en gång till barnlilla, sedan måste vi gå hem.
Och vem kom klivande upp för backen just då om inte Pu? God middag, Kängu, sa Pu. God middag, Pu. Kängu, sa Pu. När kanin hade blinkat åt honom två gånger. Jag vet inte om du är intresserad av poesi och sång. Nej, nästan inte alls, sa Kängu. Ja, så, sa Pu. Fortsätt, viska kanin med hög röst bakom tassen. På tal om sång, sa Pu, så hittade jag på en liten stump medan jag var på väg hit. Så här lät den. Låt mig se nu. Du kommer att tycka om en sång, sa kanin. Ja, du kommer att älska den, sa Nasse. Du måste höra på noga nu, sa kanin. Ja, visst, sa Kängu, men hon tittade fortfarande bara på Baby Ru. Pu, hur lät den nu igen, sa kanin. Pu klarade strupen och började. På måndag framåt klockan fem när jag till något mål går hem. Jag undrar trött i varje läm om dem är dem och dem är dem. På tisdag när det skiner skönt och allt är sommarlikt och grönt. Jag undrar men jag undrar helst om vilken som är vem som helst. På onsdag när det fryser kallt och snö det ligger överallt. Jag undrar hur och så som att om datt är ditt och ditt är datt. På torsdag när jag vaknat glad och fått mitt varma torsdagsbad. Jag undrar när jag drar åstad om vad är vem och vem är vad. Ja, inte sant, sa Kängu, som inte orkade höra vad som hände på fredagen. Bara hoppa en gång till nu, lilla Ru, sedan måste vi verkligen gå hem. Du borde titta på trädet där borta där, sa kanin. Ska jag hjälpa dig upp, Ru? Och kanin lyfte upp Ru i sina tassar. Ja, jag kan se en fågel i trädet härifrån, sa Pu. Eller är det en fisk? Och då vände Kängu äntligen på huvudet för att se efter. Och i samma ögonblick som hon gjorde det, sa kanin högt. In med dig nu, Ru! Och ner i Kängus ficka hoppade Nasse. Och bort skuttade kanin med Ru i famnen så fort han förmådde. Vart tog kanin vägen? Sa Kängu och vände på sig igen. Har du det bra, lilla Ru? Nej, nu måste vi gå hem, sa Kängu. Adjö, Pu. Och med tre jätteskutt var hon borta. Pu stod och såg efter henne när hon gav sig iväg. Jag önskar att jag kunde hoppa så där, tänkte Pu. Men somliga kan och somliga kan inte, så är det. Så snart Kängu kommit hem och knäppt upp fickan såg hon vad som hade hänt. Ett litet ögonblick tyckte hon att det var ängsligt, men sen visste hon att det inte var det. För hon var säker på att Kristoffer Robin aldrig skulle låta någonting ont hända Baby Ru. Därför sa hon till sig själv: om de skojar med mig så ska jag skoja med dem. Nu lilla Ru, sa hon när hon tog upp Nasse ur fickan. Nu är det läggdags. Aha, sa Nasse. Men det var inte något vidare lyckat aha. Och Kängu tycktes inte begripa vad det betydde. Jag är inte så säker på, sa Kängu eftertänksamt. Om det inte vore skönt med ett kallt bad ikväll. Vad tycker du själv, lilla Ru? Jag är inte Ru, sa Nasse ljudligt. Jag är Nasse, ja. Ja, visst, lilla vän, visst, sa Kängu milt. Ser du ingenting? Skrek Nasse. Har du inga ögon? Se på mig då. Ja, jag ser, lilla Ru, sa Kängu strängt. Och du vet vad jag sa dig igår om att göra grimaser så där. Om du fortsätter att härma Nasse kommer du att se ut precis som Nasse när du blir stor. Och tänk vad du ska bli ledsen då, lilla Ru. Så där ja. Hoppa i badet fort nu. Låt mig inte behöva upprepa det flera gånger, är du snäll.
och innan Nasse visste ordet av satt han i badkaret och Kängu skurade honom kraftigt med tvål och borste. Aj! Skrek Nasse. Aj, aj! Låt bli! Jag är Nasse! Jag är Nasse! Ja, så där, ja, lilla vännen, prata inte mera nu, sa Kängu. Och i nästa ögonblick var Nasse upp ur badet och blev torkad med en handduk. Här har vi din medicin, sa Kängu, och så i säng med dig. Vilken medicin? Sa Nasse. Växtmedicinen, som ska göra dig till en stor och duktig pojke. Du vill väl inte bli liten och svag som Nasse när du blir stor, eller hur du? I samma ögonblick knackade det på dörren. Stig på, sa Kängu, och in kom Kristoffer Robin. Kristoffer Robin! Kristoffer Robin! Skrek Nasse. Tala om för Kängu vem jag är. Hon säger hela tiden att jag är Ru. Säg inte väl jag Ru, inte Kristoffer Robin. Kristoffer Robin betraktade honom noggrant och skakade på huvudet. Nej, du kan inte vara Ru, sa han. För jag har alldeles nyss sett Ru leka hemma hos kanin. Nej, men vad säger du, sa Kängu, att jag kunde ta så fel? Det ser du själv då, sa Nasse. Det var ju det jag sa, jag är Nasse. Kristoffer Robin skakade återigen på huvudet. Nej, Nasse, det är du inte, sa han. Jag känner Nasse mycket väl. Det är en helt annan färg på Nasse. Nasse skulle ju säga att det var för att han hade badat alldeles nyss. Men så kom han att tänka på hur illa det skulle låta. Och när han öppnade munnen för att säga någonting helt annat passade Kängu på att hälla i honom medicinen och bultade honom i ryggen och sa att den smakade riktigt bra, bara man blev van vid den. Nej, sa Kristoffer Robin, Nasse är det inte. Det kanske är någon av Pus släktingar, sa Kristoffer Robin. Till exempel en kusin eller en farbror eller någonting sånt. Kängu höll med om att så var det nog och sa att de måste ge honom ett namn. Ja, jag kommer att kalla honom för Putte, sa Kristoffer Robin. Och just som den saken blev beslutad slank Putte ur Kängus armar och hoppade ner på marken. Till hans stora glädje hade Kristoffer Robin lämnat dörren öppen och aldrig hade Nasse sprungit så fort som han gjorde då. Och han slutade inte springa förrän han var nästan hemma. Men när han hade en 30 meter kvar stannade han och rullade hem resten av vägen för att få tillbaka sin gamla trevliga färg igen. Och så stannade Kängu och Ru kvar i skogen. Och varje tisdag var Ru hos sin goda vän Kanin. Och varje tisdag var Kängu hos sin goda vän Pu och lärde honom hoppa. Och varje tisdag var Nasse hos sin goda vän Kristoffer Robin. Och så var de alla nöjda och belåtna igen. Nalle Pu vaknade plötsligt mitt i natten och lyssnade. Sen klev han ur sängen, tände ljuset och lufsade över rummet för att se efter om någon försökte komma in i hans honungsskåp. Men det var det inte, så han lufsade tillbaka igen, blåste ut ljuset och kröp i säng. Men så hörde han samma ljud igen. Är det du, Nasse? Sa han. Men det var det inte. Stig på, Kristoffer Robin, sa han. Men det gjorde inte Kristoffer Robin. Det där kan jag få höra imorgon, Ior, sa Pu sömnigt. Men ljudet fortsatte. Wow, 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 sa vad det nu var. Och Pu upptäckte att när allt kommer omkring så var han inte så sömnig. Vad kan det vara, undrade han. Det finns fullt med ljud i skogen, men det här var någonting nytt. Det är inte ett morrande och inte ett spinnande och inte ett skall. Det är inte den slags ljud man gör innan man skriver vers. Men något slags ljud av ett främmande djur måste det vara. Och djuret är utanför min dörr. Det är bäst att jag går ut och säger åt honom att sluta upp med det där. Han klev ur sin säng och öppnade ytterdörren. Hallå, sa Pu, ifall det skulle finnas någon där utanför. Hallå! Sa vad det nu var.
Åh, sa Pu. Hallå. Hallå. Jaså, där är du, sa Pu. Hallå. Hallå, sa det främmande djuret och undrar hur länge det här skulle hålla på. Pu skulle just säga hallå för fjärde gången men beslöt att låta bli och så sa han, vem är det istället? Jag, sa en röst. Jaså, sa Pu. Kom hit. Och vad det nu var kom mycket riktigt hit. Och så stod han och Pu och tittade på varann i skenet av ett stearinljus. Jag är Pu, sa Pu. Jag är Tiger, sa Tiger. Jaså, sa Pu. För han hade aldrig förutsett ett sånt där djur. Känner Kristoffer Robin dig? Ja visst gör han det, sa Tiger. Ja, sa Pu. Det är mitt i natten. Och det är ingen dum tid att ligga och sova på. Och imorgon ska vi äta honing till frukost. Tycker tigrar om honing? De tycker om allting, sa Tiger förtjust. Om de tycker om att sova på golvet så går jag och lägger mig igen, sa Pu. Och imorgon ska vi vara tillsammans. Godnatt. Och så kröp han i säng igen och somnade genast. När han vaknade på morgon var Tiger det första han fick syn på. Han satt framför spegeln och speglade sig. Hej, sa Pu. Hej, sa Tiger. Jag har hittat en figur som är precis lik mig. Jag trodde jag var den enda av den här sorten. Pu klev ur sängen och började förklara vad en spegel var. Och sen slog de sig ner för att äta frukost. Så snart de hade satt sig stoppade Tiger en stor klick honung i munnen. Sen tittade han upp i taket och la huvudet på sne och hade en massa egendomliga, vad kan nu detta vara ljud för sig. Sen sa han mycket bestämt, tigrar tycker inte om honung. Inte, sa Pu och försökte låta ledsen. Jag trodde de tyckte om allting. Allting utom honung, sa Tiger. Det här blev Pu ganska glad för och sa att så fort han hade ätit sin frukost så kunde han ta med sig Tiger till Nasses hus och där skulle Tiger kunna få smaka på några av Nasses hollon. Tack Pu, sa Tiger, för hollon är i själva verket det som tigrar tycker mest om. Och så efter frukosten gick de till Nasse och Pu förklarade att Nasse var ett mycket litet djur som inte tyckte om när man skuttade och bad Tiger att han inte skulle skutta för mycket alldeles i början. Och Tiger som hade gömt sig bakom trädstammar och plötsligt tagit språng emot Pus skugga när han inte märkte det sa att tigrar bara skuttat före frukost. Så snart de hade fått ett par hollon i sig så blev tigrarna lugna och värdiga. Så småningom kom de fram till Nasses hus och knackade på. Hallå Pu, sa Nasse. Hallå Nasse, det här är Tiger, sa Tiger. Jaså, är det det? Sa Nasse och slank runt bordshörnet. Jag trodde att tigrar var mycket mindre. Inte de stora, sa Tiger. De tycker om hollon, sa Pu. Och därför har vi kommit hit, för stackars Tiger har inte fått någon frukost än. Nasse sköt över skålen med hollon till Tiger och sa, ta för dig. Sen gick han ända fram till Pu och kände sig betydligt modigare och sa, jaså, du är Tiger, jaså, min son. Så obesvärat han kunde. Men Tiger sa ingenting för han hade munnen full med hollon. Efter ett utdraget mumsande ljud sa han, Och när Pu och Nasse sa, va? Så sa han, förlåt, och gick ut ett ögonblick. Och när han kom tillbaka sa han med övertygelse, tigrar tycker inte om hollon. Men du sa ju att de tyckte om allting utom honung, sa Pu. Allting utom honung och hollon, förklarade Tiger. När Pu hörde det sa han, åh, jaså. Och Nasse, som var ganska glad att tigrar inte tyckte om hollon, han sa, nå, men tistlar då? Tistlar, sa Tiger. Det är just vad tigrar tycker bäst om.
Då går vi och hälsar på Ior, sa Nasse. Och så gick de alla tre, och efter att ha gått och gått och gått kom de till den del av skogen där Ior bodde. Hallå Ior, sa Pu. Det här är Tiger. Vilket då, sa Ior. Det här, förklarade Pu och Nasse på samma gång, och Tiger log sitt vänligaste leende och sa ingenting. Ior gick runt Tiger, först från ena hållet, sen vände han och gick runt honom från det andra. Vad sa du att det var? Frågade han. Tiger, sa Nasse. Aha, sa Ior. Han är nyss kommit, förklarade Nasse. Aha, sa Ior igen. Han tänkte en stund och så sa han, när ska han gå? Pu förklarade för Ior att Tiger var god vän med Kristoffer Robin och att han hade kommit till skogen för att stanna där, och Nasse förklarade för Tiger att han inte fick bry sig om vad Ior sa, för han var alltid dyster, och Ior förklarade för Nasse att han tvärtom just idag kände sig ovanligt glad. Och Tiger förklarade för vem som ville höra på att han inte hade fått någon frukost än. Ja, det var så sant, sa Pu. Tigrar äter alltid tistlar, så det var därför vi kom hit. Ja, så var det därför, Pu, sa Ior. Och Ior, jag menar inte att jag inte ville träffa dig. Nej, visst. Men din nya randiga vän vill naturligtvis ha frukost. Vad sa du att han hette? Tiger. Följ med då, Tiger. Och Tiger tackade honom och tittade lite ängsligt på Pu. Är det här verkligen tistlar? Viskade han. Ja, sa Pu. Som tigrar tycker bäst om. Jojomensan, sa Pu. Jaså, sa Tiger. Och så tog han hela munnen full och började tugga. Aj, sa Tiger. Han satte sig ner och stoppade tassarna i mun. Hur är det fatt? Frågade Pu. Bränns, mumlade Tiger. Men du sa ju, började Pu. Du sa ju att tigrar tyckte om allting utom honung och så hollon. Och tistlar, sa Tiger, som nu sprang runt i cirklar med tungan hängande utanför mun. Pu såg sorgset på honom. Vad ska vi ta oss till? Frågade han Nasse. Det visste inte Nasse svaret på, och han sa genast att det var bäst att gå till Kristoffer Robin. Han är hos Kängu, sa Ior. Han gick alldeles in på Pu och viskade ljudligt. Du skulle väl inte vilja be din vän att utföra sina övningar på något annat ställe? Jag ska strax äta lunch och vill ogärna att han skuttar på lunchen innan jag börjar. Av ringa betydelse och löjligt av mig kanske, men alla har vi ju våra små egenheter. Pu nickade allvarligt och ropade på Tiger. Kom så går vi och hälsar på Kängu. Hon har säkert en massa mat som duger till frukost åt dig, Tiger. Tiger slutade sin ringdans och kom fram till Pu och Nasse. Bränns, förklarade han med ett brett och vänligt leende. Ja, kom då. Och så rusade han iväg. Pu och Nasse travade långsamt efter. Nasse sa ingenting, för han kunde inte hitta på någonting att säga. Och Pu sa ingenting, för han tänkte på en vers. Och när han hade tänkt färdigt på den så började han. Vad ska man hitta som tiger kan mätta? Om man ingenting äter blir han tunn som en spätta. Ej honung, ej hollon, ej tistlar han gillar, för de fastnar i mun och i halsen de pillar. Och allt riktigt gott som ett djur tycker om, det spottar han ut lika fort som det kom. Men det konstiga är när i
vi känner. Tiger hade skuttat framför dem hela tiden och vänt sig om allt emellanåt och frågat: är det här rätta vägen? Och så fick de då slutligen syn på Kängus hus, och där var Kristoffer Robin. Tiger rusade fram till honom. Ja, så där har vi dig, Tiger, sa Kristoffer Robin. Jag kunde tro att du var någonstans här. Jag har hittat saker och ting i skogen, sa Tiger stolt. Jag har hittat en Pu och en Nasse och en Ior, men jag kan inte hitta någon frukost. Pu och Nasse omfamnade Kristoffer Robin och förklarade vad som hade hänt. Vet inte du vad tigrar tycker om? Frågade Pu. Ja, kanske om jag tänker riktigt noga efter, sa Kristoffer Robin. Men jag trodde att tigrar visste. Och så gick de in i Kängus hus. Och Kängus sa mycket vänligt: ja, kära lilla tiger, titta själv efter i skafferiet om där finns någonting du skulle tycka om. För hon förstod genast att även om tiger kunde förefalla bra stor, så behövde han lika mycket vänlighet som Ru. Men ju mer tiger stoppade sin nos i alla anrättningarna, desto fler saker hittade han som tigrar inte tycker om. Och när han hade letat igenom allting i skafferiet och inte kunde äta någonting av det, så sa han till Kängu: hur ska det nu bli? Men Kängu och Kristoffer Robin och Nasse stod alla församlade omkring Ru för att se när han tog sin fiskleverolja. Och Ru sa: måste jag? Och Kängu sa: Ru, lilla vän, minns vad du lovade. Vad är det där? Viskade tiger till Nasse. Han stärkande medicin, sa Nasse. Han tycker inte om den. Så gick tiger närmare och lutade sig över Rus ryggstöd, och plötsligt räckte han ut sin tunga och tog en stor klunk. Och Kängu hoppade till av förvåning och sa: oj! Och högg tag i skeden igen, just som den höll på att försvinna i tigers mun, och drog ut den. Men fiskleveroljan var borta. Nämen tiger då, sa Kängu. Han har tagit min medicin, han har tagit min medicin, han har tagit min medicin, sjöng Ru, som trodde att det hela var ett mycket lyckat skämt. Tiger tittade upp i taket och blundade och slickade sig ideligen om nosen ifall han råkat lämna någonting utanför, och log ett lycksaligt leende och sa: det här, det är vad tigrar tycker om. Vilket förklarar att han hädanefter bodde kvar i Kängus hus och drack fiskleverolja morgon, middag och kväll. Och ibland, när Kängu tyckte att han behövde någonting stärkande, fick han en eller ett par skedar rufrukost efter maten som medicin. Men jag tycker, sa Nasse till Pu, att han är alldeles tillräckligt stark förut. Halvvägs mellan Pus och Nasses hus fanns en tänkeplats där de brukade träffas ibland när de hade beslutat att hälsa på varann. Och eftersom det var varmt där och inte blåste, så brukade de slå sig ner där en stund och fundera över vad de skulle göra nu när de hade träffats. En dag när de inte beslutat att göra någonting hittade Pu på en vers så att var och en skulle veta vad det var för en plats det där. Mm.
Denna plats där solen finns, den älskar puämt. Och tänker där tills han minns det som han hade glömt. Den tillhör Pu och här kan han tänka i fred. Nej visst, jag minns att jag glömt. Nej visst, jag minns att jag glömt. Jag minns att jag glömt att den är Nasses med. En höstmorgon när vinden hade blåst bort alla löv från träden under natten och försökte blåsa bort grenarna också, satt Pu och Nasse på tänkeplatsen och funderade. Jag tycker, sa Pu, jag tycker att vi går till Pus hörna och hälsar på Ior. För kanske hans hus har blåst omkull och kanske han blev glad om vi byggde upp det igen. Jag tycker, sa Nasse, jag tycker att vi går till Kristoffer Robin, fast han inte är hemma så det går ju inte. Låt oss gå och hälsa på allihop, sa Pu. För när man gått miltals i blåsten och plötsligt går in i någons hus och han säger så här: hallå Pu, du kom precis lagom för en munsbit av något slag. Om man får det, då är det precis vad jag kallar en trevlig dag. Nasse tyckte att de borde ha någon anledning att gå och hälsa på allihop. Någonting i stil med jakten efter liten eller organiserandet av en exposition, om Pu kunde komma på någonting liknande. Det kunde Pu. Vi ska gå därför att det är torsdag, sa han. Och vi kan önska dem alla en glad torsdag. Kom nu, Nasse. Och så gick Pu och Nasse och önskade glad torsdag till Kanin och Kristoffer Robin och Ior. När de lämnade Iors hus för att hälsa på oss Uggla hade de motvind. Nasses öron vajade bakom honom som vimplar när han arbetade sig fram. Och det tycktes honom ta timmar innan han fick dem i le av sjumilaskogen och de stod rätt upp igen. För att en smula ängsligt lyssna till stormens tjut i trädtopparna. Anta att ett träd föll ner, Pu. Just när vi var under det. Anta att det inte gjorde det, sa Pu, efter moget övervägande. Nasse kände sig lugnad av det och en liten stund senare ringde och knackade dem helt glatt på Ugglas dörr. Hallå Uggla, sa Pu. Jag hoppas att vi inte kommer för sent till jag menar, hur mår du Uggla? Hur mår du? Nasse och jag kom för att hälsa på dig för det är torsdag. Sitt ner, Pu. Sitt ner, Nasse, sa Uggla vänligt. Känn er hemmastadda. De tackade honom och kände sig så hemmastadda de kunde. Vad säger du, Uggla, sa Pu. Vi skyndar oss så för att hinna i tid till för att träffa dig. För att träffa dig, ja. Innan vi måste gå igen. Uggla nickade allvarligt. Rätta mig om jag tar fel, sa han. Men har jag inte rätt i mitt antagande att dagen är synnerligen orkanartad? Synnerligen, sa Nasse, som så småningom fick tillbaka känslan i sina öron och önskade att han lyckligt och väl vore hemma igen. Ja, jag trodde det, sa Uggla. Det var just en sådan här orkanartad dag som min farbror Robert, du ser ett porträtt av honom på väggen till höger där, Nasse, när han återvände hem sent en eftermiddag från ett... Vad var det? Det hördes ett förfärligt brakande. Se upp, ropade Pu. Akta klockan ur vägen, Nasse, Nasse! Jag faller på dig, Nasse! Hjälp, skrek Nasse. Den delen av rummet där Pu satt började långsamt höja sig och hans stol gled ner mot Nasses. Klockan gled sakta längs hyllan över spisen och samlade upp vaser på vägen tills de alla krossades mot det som en gång hade varit golvet, men som nu försökte se efter hur det tog sig ut som fäck.
Och farbror Robert, som var på väg att bli den nya braskudden, tog resten av väggen med sig som underlag och träffade Nasses stol just som Nasse tänkte lämna den. Och en liten stund var det mycket svårt att komma ihåg var norr egentligen var. Så brakade det till igen. Och sen blev det tyst. I rummets ena hörn började bordduken att röra på sig. Sen snodde den ihop sig till en boll och rullade över rummet. Och sen hoppade den upp och ner ett par gånger och stack fram två öron. Den rullade än en gång över rummet och så vecklade den ut sig. Pi, sa Nasse ängsligt. Ja, sa en av stolarna. Var är vi? Jag vet inte riktigt, sa stolen. Är vi i Ugglas hus? Ja, jag tror det, för vi skulle just dricka te och vi hade inte fått något. Åh, sa Nasse. Säg, har Uggla alltid haft sin brevlåda i taket? Har han? Ja, se själv. Jag kan inte se, sa Pig. Jag ligger med nosen i marken under någonting och det är en mycket olämplig ställning när man ska se taket. Men det har han i alla fall, Pig. Det blev oroligt bakom bordet i hörnet mitt emot och Uggla var med dem igen. Hör du Nasse, sa Uggla och lät mycket uppretad. Var är Pu? Jag vet inte riktigt, sa Pu. Uggla vände sig mot rösten och rynkade pannan åt det av Pu som han kunde se. Pu, sa Uggla strängt. Var det du som gjorde det? Nej, sa Pu ödmjukt. Det tror jag inte. Vem gjorde det då? Jag tror att det var vinden, sa Nasse. Jag tror att ditt hus har blåst ner. Har det, sa Uggla. Jag trodde det var Pu. Nej, sa Pu. Om det var vinden, sa Uggla eftertänksamt, då är det inte Pus fel. Uggla, sa Nasse, kom ner och hjälp Pu. Uggla som satt och beundrade sin brevlåda flög ner igen. Gemensamt knuffade de och drog i stolen och efter en liten stund kom Pu framkrypande och kunde på nytt se sig omkring. Kära ni, sa Uggla, det här var just ett fint spektakel. Vad ska vi göra, Pu, sa Nasse. Kan du hitta på någonting, frågade Nasse. Ja, jag har verkligen tänkt på någonting, sa Pu. Det var bara en liten sak jag tänkte på. Och han började sjunga. Jag låg på mitt bröst, jag hade ej röst och låtsade sova, det var ingen tröst. Jag klämdes rak lång och försökte en sång, fastän ingenting särskilt det blev i mitt prång. Ligga platt som ett fat med näsan flat mot golvet kan passa en akrobat. Men det är inget sätt och kan inte vara rätt att pressa med möbler en björn till en plätt. Och ett ugglebos möblemang som ett mos på hans rygg, det tål varken hals eller mos. Det var allt, sa Pu. Uggla hostade rätt likgiltigt och sa att om Pu var säker på att det var allt så kunde de nu ägna sina tankar åt befrielsens problem. För vi kan inte komma ut genom det som en gång var ytterdörren, sa Uggla. Någonting har fallit ner på den. Men hur ska vi annars komma ut? Frågade Nasse ängsligt. Det är problemet, Nasse. Åt vilket jag ber Pu ägna sina tankar, sa Uggla. Pu satt på golvet, som en gång varit en vägg, och stirrade upp i taket, som en gång hade varit en annan vägg, med en dörr i, som en gång varit en dörr, och försökte ägna sina tankar åt det. Skulle du kunna flyga upp till brevlådan med Nasse på ryggen, frågade han. Nej, sa Nasse hastigt. Det kan han inte. Jo, för det förstår Uggla, fortsatte Pu. Om vi bara kan få in Nasse i brevlådan så skulle han kunna klämma sig igenom öppningen där breven kommer och klättra ner ifrån trädet och hämta hjälp.
Nasse sa hastigt att han hade blivit större på sista tiden. Och omöjligt, kunde, hur gärna han än ville kunde han inte det. Och Uggla sa att han låtit göra sin brevlåda lite större på sista tiden. Ifall han skulle få större brev så kanske om Nasse försökte. Men Nasse sa, Nej, det är nog bäst att vi funderar ut någonting annat. Och så tog han genast i tur med det. Pus tankar hade irrat tillbaka till den dagen då han räddade Nasse från översvämningen och alla hade beundrat honom så. Och eftersom det var någonting som inte hände ofta så tyckte han att det vore bra roligt om det ville hända igen. Och plötsligt, precis som den gången, fick han en idé. Uggla, sa Pu, jag kommer att tänka på en sak. Snillrike och hjälpsamme björn, sa Uggla. Man knyter fast ena ändan av ett snöre vid Nasse och så flyger man upp till brevlådan med den andra ändan i näbben och sticker den genom ståltråden och så drar man ner den till golvet igen och så drar man hårt i den tillsammans med Pu och Nasse åker sakta upp i den andra ändan och det var det. Och så är Nasse där då, sa Uggla. Om snöret håller. Oh, men om det går av då? Frågade Nasse som gärna ville veta det. Då försöker vi med ett annat snöre, sa Uggla. Det där var ingen vidare tröst för Nasse. För hur många snören de än försökte dra upp honom med skulle det alltid vara samma fall ned för honom. Men det tycktes i alla fall vara den enda utvägen. Ja, det kommer inte att gå av, viskade Pu tröstande. För du är ett litet djur, Nasse, och jag ska ställa mig in under. Och om du räddar oss alla så är det en mycket stilig sak att tala om efteråt. Och kanske jag gör en sång och folk kommer att säga, det där som Nasse gjorde, det var så stiligt att en fin Pu-sång blev diktad om det. Nasse kände sig bättre till mods efter det. Och när allt var klart så märkte han hur han långsamt hissades upp emot taket. Han var så stolt att han hade velat skrika, se på mig, se på mig. Men han var rädd att Pu och Uggla skulle släppa sin ända av snöret då för att titta på honom. Uppåt går det, sa Pu glatt. Uppstigningen fortskrider efter beräkning, sa Uggla hjälpsamt. Det var snart över. Nasse öppnade brevlådan och kröp in. När han sen hade knutit upp snöret så började han tränga sig in i springan. Han klämde och han klam och med ett slutet klum var han ute. Glad och upprymd vände han sig om för att pipa ett sista meddelande till fångarna. Allt väl, ropade han genom brevlådan. Ditt träd har blåst upp, Gullugla. Det ligger en gren utanför dörren, men Kristoffer, Robin och jag, vi kan nog flytta den. Vi ska hämta ett rep åt Pu, och jag går och säger till honom nu. Och jag kan klättra ner med lätthet. Ja, jag menar, det är farligt. Men jag kan göra det i alla fall. Och Kristoffer, Robin och jag, vi kommer tillbaka hit om en halvtimme ungefär. Adjö, Pu. Och utan att invänta Pus svar, tack och adjö, Nasse, så var han borta. En halvtimme, sa Uggla och gjorde det bekvämt för sig. Det ger mig lagom tid att sluta historien om min farbror Robert, som jag började nyss. Du ser ett porträtt av honom under dig. Ja, låt oss nu se hur långt jag hade hunnit. Jo visst, det var just en sådan här orkanartad dag som min farbror Robert. Pu slöt ögonen. Pu hade lufsat omkring i 7 mila skogen och stod framför det som en gång hade varit Ugglas hus. Det såg inte alls ut som ett hus nu. Det såg ut som ett kullblåst träd och så snart ett hus ser ut på det viset, då är det hög tid att man skaffar sig ett nytt. Pu hade hittat ett mystiskt meddelande under sin dörr samma morgon, lydande: jag letar efter ett nytt hus till Uggla och du med.
kanin. Och medan han stod och undrade vad det kunde betyda hade kanin kommit in och läst upp det för honom. Jag ska lämna ett till alla de andra med, sa kanin, och tala om för dem vad det betyder. Och så hjälper de till att leta också. Jag har bråttom. Adjö, adjö. Och borta var han. Pu följde långsamt efter. Han hade annat att göra än att hitta ett nytt hus till Uggla. Han tänkte göra en pusång om det gamla. För det hade han lovat Nasse för länge, länge sedan. Men lätt är det inte, sa Pu, när han stod och såg på det som en gång hade varit Ugglas hus. För poesi och viser, det är inte saker som man hittar, utan det är saker som hittar en. Och det enda man kan göra, det är att gå där så att de kan få tag på en. Och han väntade ivrigt en stund. Jaha, sa Pu, sedan han hade väntat. Så här börjar jag. Här ligger nu ett fallet träd, för det gör det. Sen får jag se vad som händer. Och det här var vad som hände. Här ligger nu ett fallet träd som stod där ända tills det föll, med väldigt brak till marken ned. Blott det som jag gick sönder här, och Ugglas hus föll ner på sned. Men Nasse strax begrep och ropade: tag hit ett rep, ett smalt, och kommer ni ej åt ett rep, tag hit en stadig tåt. Till taket for han som ett hund, så Pusa, o, och Uggla, oj. Och genom luckan märkte brev, när breven kommer, Nasse klev. O, tappre Nasse, hej, säg darrade väl Nasse, nej. Men tum för tum han klämde sig, igenom luckan märkte brev, för jag såg själv hur ut han klev. Hjälp! Ropar Nasse, kom med mig, sjung hej för Nasse, hej! I dörren öppnades till slut, och vi kom båda ut, sjung hej för Nasse, hej! Ja, det var det, sa Pu, när han hade deklamerat den där tre gånger för sig själv. Den blev olika mot vad jag trodde från början, men den blev. Nu måste jag gå och sjunga den här för Nasse. Jag letar efter ett nytt hus till Uggla och du med kanin. Vad är nu detta? Sa Ior. Kanin förklarade. Vad är det för fel på hans gamla hus då? Och kanin förklarade. Ingen talar om någonting för mig, sa Ior. Ingen ger mig informationer. Det är ditt eget fel, Ior. Du kommer aldrig att hälsa på någon av oss. Du bara håller till på detta enda ställe i skogen och väntar på att vi ska komma till dig. Varför går du inte till dem ibland? Ior var tyst en stund. Han tänkte. Åh, det ligger kanske någonting i det du säger, kanin, sa han slutligen. Jag har försummat er. Jag måste se mig om mera. Jag måste komma och gå mera. Just det, Ior. Titta in till oss när som helst när du har lust. Om du råkar hitta ett bra hus att Uggla, så låt oss få veta det. Ja, jag ska tänka på saken, sa Ior. Kanin gick. Pu hade hittat Nasse och de gick tillbaka till Sjumilaskogen. Nasse, sa Pu lite blygt när de hade gått en stund utan att säga någonting. Ja, Pu. Kommer du ihåg när jag sa att en fin pusång kanske skulle skrivas om du vet vad? Gjorde det, Pu, sa Nasse och blev en smula skär på nosen. Ja, det gjorde det visst. Ja, jag har skrivit det, Nasse, sa Pu. Nu spred sig rodnaden från Nasses nos till öronen och stannade där. Har du, Pu? Frågade han med grumlig röst. Om den där gången när?
Har du verkligen skrivit den? Åh, Nasse. Nasses örsnibbar började plötsligt skina och han försökte säga någonting, men inte ens när han harklat sig ett par tre gånger fick han fram någonting. Py fortsatte. Det är fem verser. Fem? Sa Nasse så likgiltigt han kunde. Det är inte ofta som du har fem verser i en sång. Är det det, Py? Aldrig, sa Py. Jag tror inte att det någonsin har förekommit förr. Vet de andra någonting än? Frågade Nasse som stannade ett ögonblick, tog upp en pinne och kastade bort den. Nej, sa Pu. Och jag undrar vilket du skulle tycka bäst om, Nasse. Att jag sjöng dem för dig nu, eller att jag väntar tills vi hittat de andra och sen sjöng och pratade den där dikten för er allihop. Nasse tänkte en stund. Ja, jag tror helst att jag skulle vilja, Pu. Att jag helst av allt skulle vilja att du sjöng den för mig nu och sen för oss allihop. För då skulle jag allesammans höra den, men jag kunde säga så här. Jaha, Pu. Pu har redan läst upp den där för mig. Och låtsas som om jag inte hörde på. Då läste Pu upp alla fem verserna och Nasse sa ingenting. Han bara stod och var glad. Aldrig förr hade någon sjungit hej för Nasse och hej för honom ensam. Och när det var slut och längtade han att få höra en av verserna igen. Men han ville inte be om det. Det var den versen som började. O, tappre Nasse. Vilket han tyckte var ett utmärkt sätt att börja en vers på. Gjorde jag verkligen allt det där? Sa han till slut. Jaha, sa Pu. Det gjorde du, Nasse. För i versen står det att du gjorde det. Det är på så sätt folk får veta det. Nasse suckade av lycka och började fundera över sig själv. Han var modig, modig. När de kom till Ugglas gamla hus träffade de alla de andra där utom Ior. Kristoffer Robin talade om för dem vad de skulle göra och Kanin talade om det igen strax efter ifall de inte skulle ha hört. Och sen gjorde de det allihop. De drog ut Ugglas stolar och tavlor och saker ur det gamla huset för att ha allting färdigt att ställa in i det nya. Kängu stod nedanför och provade saker och ting och ropade till Uggla. Du behöver väl inte den här gamla disktrasan mera sig och inte den här mattan heller. Den är bara hål, ropade Kängu. Och Uggla ropade förtretad tillbaka. Det gör jag visst. Det är bara fråga om att placera möblerna rätt. Och det är inte en disktrasa, det är min sjal. Allt emellanåt trillade Run ner och kom tillbaka på repet med nästa sak, vilket gjorde Kängu lite nervös, för hon visste aldrig var han höll hus. Men de var alla nöjda och belåtna när Pu och Nasse kom gående. De slutade arbeta och tog en vilopaus för att höra Pus nya verssång. Och alla berömde den. Och Nasse sa liksom i förbegående, ja, den är verkligen bra, jag menar, som sång betraktad. Och ditt nya hus, frågade Pu, har du hittat det, Uggla? Han har hittat på ett namn till det, sa Kristoffer Robin, som lättjefullt stod och tuggade på ett grässtrå. Så nu är det bara huset som fattas. Så här ska jag kalla det, sa Uggla stolt, och han visade dem vad han hade gjort. Det var en fyrkantig pappbit och på den stod husets namn målat. Ugglebo. I detta spännande ögonblick var det någon som kom gående genom buskarna och knuffade till Uggla och pappbiten föll till marken och Nasse och Ru böjde sig nyfikna över den. Jaså, var det du? Sa Uggla förargligt. Tjena Ior, sa Kanin. Jaså, där är du. Var har du hållit hus? Ior tog ingen notis om dem. God morgon, Kristoffer Robin, sa han. Och svepte bort Nasse och Ru och slog sig ner på Uggleboskylten. Är vi ensamma? Ja, sa Kristoffer Robin och log för sig själv. Man har sagt mig, nyheten har letat sig fram till mitt hörn av skogen, sa Ior. Den fuktar.
viktiga biten nere till höger som ingen vill ha. Att en viss person letar efter ett hus. Jag har hittat ett åt honom. Bravo, sa kanin vänligt. Ior vände sig långsamt om och såg på honom och vände sig sedan åter till Kristoffer Robin. Somliga försöker visst hänga sig på oss, viskade han högt. Men det gör ingenting. Vi kan lämna dem efter oss. Om du följer med, Kristoffer Robin, så ska jag visa dig huset. Kristoffer Robin hoppade upp. Kom, Pu, sa han. Kom, tiger, skrek Ru. Ska vi gå, Uggla, sa kanin. Vänta ett ögonblick, sa Uggla och plockade upp sitt plakat som just hade blivit synligt igen. Ior vinkade bort dem. Kristoffer Robin och jag ska ta en liten promenad, sa han. Ingen utflykt. Och han vill ha Pu och Nasse med. Vill han det så blir jag glad åt deras sällskap. Men man måste ju ha andrum. Ja visst, sa Kadin, som var ganska nöjd med att stanna kvar och överta ansvaret för någonting. Vi fortsätter att plocka ut sakerna. Hör du, tiger, vad har du gjort av repet? Hur är det fatt, Uggla? Uggla, som just hade upptäckt att hans nya adress var kluddig, hostade förargat åt Ior, men sa ingenting. Och Ior, som hade det mesta av Uggleboskylten på baken, han traskade iväg med sina vänner. Om en liten stund kom de till huset som Ior hade hittat. Och strax innan de var framme nep Nasse Pu. Och Pu nep Nasse. Och de sa till varann: jo, det är det. Och det är inte möjligt. Och det är verkligen det. Och när de kom fram var det verkligen det. Se bara, sa Ior stolt, när han hejdade dem framför Nasses hus. Namn på det och allting. Åh, ropade Kristoffer Robin, som inte visste om han skulle skratta eller gråta. Ett idealiskt hus för Uggla. Tycker inte du det också, lilla Nasse, sa Ior. Då gjorde Nasse någonting storslaget. Och han gjorde det nästan som i en dröm, medan han tänkte på de underbara ord som Pu hade sjungit och läst för honom. Ja, det är ett idealiskt hus för Uggla, sa han storslaget. Och jag hoppas att han kommer att bli lycklig i det. Sen stod han och svalde ett par gånger, för han hade varit lycklig i det själv. Vad tror du, Kristoffer Robin? Frågade Ior en smula ängsligt. Han kände att någonting var på tok. Kristoffer Robin ville fråga om en sak först och han undrade hur han skulle göra det. Ja, sa han till slut. Det är ett mycket trevligt hus. Och om ens hus blåser omkull måste man flytta till ett annat. Inte sant, Nasse? Vad skulle du göra om ditt hus blåste omkull, Nasse? Innan Nasse han svarade hade Pu svaret färdigt. Han skulle komma och bo hos mig, sa Pu. Skulle du inte det, Nasse? Nasse klämde hans tass. Tack, Pu, sa han. Det skulle jag helst av allt.